Så, då har vi fått fart på tekniken här också. Ja, jag har haft förmånen att få jobba med rättsgenetik och forskning kring rättsgenetik i ganska många år nu. Håller normalt till på Rudbeck-laboratoriet i Science Park. Och rättsgenetik och DNA-analys kan man använda inom många olika områden. Det de allra flesta tänker på till att börja med är att man kan identifiera och koppla en misstänkt till en brottsplats. Men man kan också använda det för att skilja på seriebrott och härmar eller copycats brukar amerikanerna kalla det här för. Den absolut viktigaste funktionen av DNA-analyser tycker jag är att man kan fria oskyldigt utpekade, framförallt tidigt i en utredning då. Men det händer också att man gör det efter att personer blivit fällda. Man jobbar mycket med DNA-analyser för personidentifiering efter masskatastrofer, efter konflikter. Och här har vi ju 9/11 eller World Trade Center-attacken som ett exempel, och även tsunami-katastrofen. Man gör DNA-analyser när man vill utreda vem som är pappa. Mamma vet ofta att hon är mamma. Och man kan göra släktskapsanalyser, gå flera generationer tillbaka. Antingen på mödernet, där man följer maternella linjer, eller på fädernet. Och det här gör också att man kan göra historiska analyser med hjälp av DNA. Gemensamt för alla de här användningsområdena är att man använder skillnader i vår arvsmassa som alltså särskiljer oss som individer. Vi kallar de här för markörer, de här platserna. Och man använder samma markörer för alla olika användningsområden här. Jag vill nämna några ord om ett behjärtansvärt projekt som drivs i USA, kallas för The Innocence Project. Där har man i efterhand gjort DNA-tester i fall där folk har blivit fällda på andra grunder. Ofta ögonvittnesutsagor. Man gjorde en första frigivning i det här projektet 1989, och sedan dess så har man hittat övertygande bevisning för att 280 personer har varit felaktigt dömda. Och de har alltså blivit friade, och det här är siffror från november 2011 då, och det här antalet ökar hela tiden, så man jobbar vidare med det här projektet. De här 280 personerna, de har avtjänat i snitt 13 år i fängelse. Total tid i fängelse då, eller totalt antal år, har varit 3629 år. 125 av de här fallen har man löst i efterhand, vilket är bra. Om man tittar mer på den här statistiken som man kan hitta här, så satt 17 på death row, och satt och väntade på avrättning. Och över 1200 personer har blivit avrättade i USA sedan 76. I kriminaltekniska utredningar och historiska analyser också så finns det två typer av DNA man kan använda. Den ena baserar sig på kärn-DNA, alltså den arvsmassa vi har inuti cellens kärna. Och den här typen av DNA är vi från båda föräldrarna. Vi har två kopior per cell. Och det här är den rutinanalys som normalt utförs på SKL i Linköping. Kräver relativt många celler, och blod, saliv och spermier är utmärkta utgångsmaterial för den här analysen. Man har ett mycket högt bevisvärde för den här analysen. Minst en på 1 miljon, oftast betydligt högre bevisvärde. Och om vi jämför det då med mitokondri-DNA, så ärvs mitokondri-DNA enbart från modern. Man har ungefär 1000 kopior per cell av den här typen av DNA. Finns utanför cellkärnan i mitokondrierna. Just det här höga kopiantalet gör att den är väldigt lämpad för material där man har väldigt lite DNA eller nedbrutet material. Och det här är väldigt vanligt om man har historiska gamla material, men också material som kan ha varit utsatta för sol och hög luftfuktighet, hög temperatur. Man har ett lägre bevisvärde här, så att man måste använda det tillsammans med annan bevisning i domstolar, i indiciemål. Tappade hår, ben, tänder är material som ofta funkar med hjälp av mitokondri-DNA. Och
metoderna man använder är lite olika, ser olika ut i slutresultatet åtminstone. Att metoderna har blivit känsligare med åren här har gjort att man kan gå tillbaka till gamla fall, så kallade cold case-utredningar. Och vi hade förmånen att få jobba med en utredning som handlade om mordet på en 10-årig flicka, Helene Nilsson, i Hörby 1989. När vi tog tag i det här fallet så var det 15 år gamla hårstrån som vi började titta på. Och vi tittade på 3 hårstrån och kunde så småningom se att ett av de här matchade Ulf Olsson som så småningom fälldes också för mordet. Han fälldes baserat både på det här och mycket annan teknisk bevisning. Det fanns DNA-analyser på spermier och blodfläckar och mycket annat. Som hade utförts både i Sverige här på SKL och i England. Vi har också analyserat DNA eller hårstrån från Katrin da Costa-ärendet. Här var det 21 år gamla hårstrån som vi tittade på. Det fanns hår på en handduk som man hittade i närheten av kroppen. Ett av de här håren matchade Katrin. Inget av håren matchade obducenten och allmänläkaren som de kallades i pressen. De är ju fällda för att ha utfört styckningen men inte för mordet. Vi har testat flera misstänkta här. Men det här fallet blev preskriberat sommaren 2009. Nu arbetar vi med flera cold case-utredningar från 80- och 90-talet och i huvudsak tappade hårstrån här. Och vi hoppas att vi har framgång i dem också. Vår forskning handlar i mångt och mycket om att förbättra de här analyserna. Framförallt när man har degraderat DNA eller små mängder. Vi jobbar mycket med att få en känsligare kärn-DNA-analys eftersom vi har ett högre bevisvärde. Vi jobbar också med att förbättra mitokondri-DNA-analysen. Om vi inte hittar tillräckligt med kärn-DNA så vill vi kunna göra en så bra mitokondri-DNA-analys som möjligt med ett högt bevisvärde. Man ser ofta blandade profiler i kriminaltekniska utredningar, framförallt i sexualbrott. Och då kan markörer på Y-kromosomen vara av stor användning. Det är en selektion för manligt DNA när man har blandningar mellan man och kvinna, framförallt i våldtäkter. De här specialanalyserna som vi utför kan ta ganska lång tid att utföra, så att vi jobbar också med att få de här metoderna lite snabbare och effektivare, så att vi jobbar med lite olika tekniker, DNA-chips, pyrosekvensering, Sanger-sekvensering och nya generationens sekvensmetoder. Sen har vi också jobbat en hel del med historiskt DNA. Vi har tittat på DNA från Heliga Birgitta och hennes dotter Katarina. Vi har tittat på Bockstensmannen som levde någon gång på 1300-talet, tror man. Vi har tittat på blodfläckar från Karl den XII:s handskar och den kulknappen som finns i Varberg. Vi har material från Gustav den III och maskeradbalen. Det här gör vi i samarbete med kyrkor och museer för att koppla ihop kända personer, titta på släktskap, titta på tillhörigheter. Men framförallt så gör vi det för att testa våra nya tekniker och metoder. För det här ses i vårt labb åtminstone som en ultimat utmaning. DNA-analysen av Heliga Birgitta tänkte jag berätta lite mer utförligt om. Den initierades av kyrkoherde Kjell Karlsson. Och i Vadstena klosterkyrka så fanns det från början 3 kranier. Och de tillskrevs Heliga Birgitta, hennes dotter Katarina och Sankta Ingrid av Skänninge. Och de fanns där till drottning Kristina kom på besök. Hon hade med sig en fransk ballettmästare. Och den här ballettmästaren han dröjde sig kvar i klosterkyrkan och stal ett av kranierna. Och så fick han lite dåligt samvete för det här, så han kontaktade en fransk ambassadör som lovade att lämna tillbaka kraniet. Men det gjorde han inte, utan han tog det till Frankrike och där var det i små kyrkor, vandrade runt lite grann. Så nu finns det bara kvar 2 kranier i Vadstena. Och
och de sägs komma från Heliga Birgitta och Katarina. Och jag sa i början här att mitokondrie-DNA nedärvs på mödernet, så att om det är mor och dotter som vi har här så borde det ju vara identiska mitokondrie-DNA-typer. Det tredje kraniet har efter sin lilla omväg via Frankrike där hamnat i Nederländerna i Yden. Det skänktes till ett Birgittinekloster och ställs ut där som Heliga Birgitta. Eller Heliga Birgittas kranie ska man kanske säga. Här har jag lite bilder från provtagningen i kyrkan. Vi fick inte låna de här kranierna, det kan man kanske förstå. Utan vi fick omvandla klosterkyrkan till labb där lite temporärt. Förutom de här två kranierna så finns det 23 andra reliker eller ben i det här relikskrinet. Och vi ser uppe i hörnet här Kjell Karlsson visar Birgitta systrarna ett av de här benen. Här nere ser vi en bild på när vi sågade kraniet. Det var lite nervöst kan jag säga. Och vi ser de små benbitarna som vi analyserade så småningom där. Vi började med att titta på om de här två kranierna var från två kvinnor. Och då hade vi en ny metod som vi hade utvecklat för att titta på det här. Och se om jag hittar en pekar här. Vi tittar på den här regionen. Det här är en kvinna och det här är DNA från en man. Och vi ser ganska snabbt att det skillnader här. Och här har vi de här två proven som tillskrivs Heliga Birgitta och Katarina, och kan vi se ganska snabbt här att det är från två kvinnor. Så det var vi nöjda med och fortsatte med analysen och sekvensade mitokondrie-DNA. Har vi två profiler här, Birgitta och Katarina. Vi ser flera skillnader här. Eftersom vi ser flera skillnader så kan vi konstatera att det här är inte mor och dotter. Men det skulle fortfarande kunna vara så att ett av kranierna är rätt. Antingen Birgittas eller Katarinas. När vi jobbade med det här så såg vi att de betedde sig lite olika. Vi fick en känsla av att de här kunde ha ganska olika ålder. Så att vi bad om hjälp. Göran Postnert på Ångström laboratoriet gjorde en KOL-14-analys åt oss. Och här ser vi att vi borde förvänta oss att få en datering till 1373 ungefär och 1381 för båda de här kranierna. Och så här ser slutresultatet ut för dateringen. Det här är ju betydligt äldre och det här är yngre. Skiljer mer än 200 år, kan återigen inte vara mor och dotter. Och vi kan också konstatera att båda de här kranierna ser ut att vara från andra personer. Det här äldre kraniet skulle kunna vara Sankta Ingrid av Skänninge. Hon dog 1282. Lite andra utmanande prover vi har jobbat med. Vi har jobbat med brev från biskopsvalet 52. Här var det en rad anonyma förtalsbrev som florerade och Dick Lander var huvudmisstänkt här. Vi tittade på DNA i saliv. Vi gjorde en könsbestämning. Såg att det kom från en man. Och vi kunde också konstatera att det var inte Dick Landers DNA i de här breven eller på breven. Så om han var delaktig i det här så måste han ha haft en medhjälpare som då förseglade breven. Vi har jobbat med material från de som omkom med Vasa. Och de här materialen har ju legat i vatten väldigt länge och väldigt utsatta för olika miljöfaktorer. Och en stor utmaning för oss. Och vi ser också det, att de är väldigt degraderade och nedbrutna, de här materialen. Vi har nyligen avslutat en analys där vi har jobbat med identifiering av Karin Göring. Nazistledaren Hermann Görings fru. Hon dog 1931. Här har vi tittat på mitokondrie-DNA från då det man tror är hennes lämningar. Och jämfört med DNA från hennes son. Vi hittar identiska profiler här och har identifierat henne. Vi har också jobbat med identifieringen av Copernicus. Man hittade kvarlever under ett altare i katedralen i Frombork 2005. Man letade aktivt efter honom, gick igenom en rad gravar och såg att grav eller krypta nummer 13 var extra intressant.
För att det fanns mycket som tydde på att det här kunde vara Copernicus. Det stämde med könet och ålder på det här skelettet. Men man vill också ha en DNA-analys. Vi har tittat på en tand, en ryggkota och en liten bit av ett lårben. Vi har gjort analyserna i tre olika labb för att försäkra oss om ett korrekt resultat. Här hade vi velat haft en levande släkting att jämföra med, men det fanns inte efter släktforskningar, utan man började titta istället på om vi kunde ha något annat material från Copernicus. Och då kom Göran Henriksson och Vladislav Dusko på att man kanske kunde titta på de böcker vi har här vid universitetet. Vi har några böcker i Gustavianum och en hel rad med böcker från Copernicus i Carolina. Den här boken blev extra intressant. En kalender som Copernicus ägde i många år. I den hittade vi 9 hår som vi tog om hand. Här ser vi resultat. Tanden, lårbenet och 2 av håren som vi kallar för hår 4 och hår 5. De här gav identiska profiler, mitokondri-DNA-profiler, hela vägen. Och i slutändan när man tittar på de här resultaten så hade vi 9 hår. 4 gav resultat. 2 var uteslutningar, var från andra personer. Och 2 gav samma mitokondri-DNA-variant som benen. Förutom DNA-analysen så gjorde man också en ansiktsrekonstruktion. Det var polska polisen som gjorde den här. Och man kunde se att man får fram drag som liknar bilder på Copernicus. Vi som genetiker tittade också på en gen som styr ögonfärg och kunde se att det är större sannolikhet att Copernicus hade blå eller grå ögon än att han hade bruna som han ofta avbildats med. Så alla data tillsammans gjorde att vi tyckte att vi hade identifierat Copernicus så att han är återbegravd igen. Jag har haft förmånen att jobba med väldigt många duktiga studenter och doktorander och andra medarbetare. Och jag har haft många spännande, intressanta samarbetspartner i det här. Tack så mycket. Ja, tack så mycket för den här spännande avrundningen av den här dagen. Om vi... En fråga kring mitokondriella DNA och det lägre bevisvärdet, det är att det är instabilare, eller? Ja, det är att dels har det med nedärvningsmönstret att göra. Eftersom det ärvs på mödret så har ju alla samma mitokondri-DNA som sin mamma. Och sen har det att göra med att det bara ses som en markör. När man tittar på kärn-DNA så tittar man på många olika platser. Ja, mitokondri-DNA är en plats, även om den är väldigt variabel. Men mor och dotter, säger du att de är exakt identiska? För att det brukar heta också att det är mera att det muterar snabbare det mitokondriella. Ja, om man bortser från spontana mutationer som kan uppstå då, så borde de ha samma, men det kan hända. Okay. Och det gör också att vi tittar inte, när vi jämför sekvenser, har man bara en skillnad så kan vi inte säga att det stämmer eller är en uteslutning. Mm. Det är av den anledningen. Ja, någon ytterligare fråga eller kommentar? Ja, om inte så tack så mycket för ni som har presenterat den här sista sessionen.